om Den japanske stavhopparen Hiroki Ogita som fick eh, lite oväntade problem under OS-stavkvalet. I, i Hans säga, ädlade, ädla, ädlade delar klarade helt enkelt inte av ribban eh, och japanens rivning blev av den mer smärtsamma sorten. Nu Så kan det gå! helt enkelt. Hela kroppen måste vara över ribban.